Rädd för sanningen berättar Janne Josefsson om sitt händelserika liv som journalist. Viljan att avslöja maktmissbruk, korruption och elitens hyckleri har följt honom under hela hans yrkesliv. Och utmärkelserna har varit många genom åren. Men det personliga priset för framgången har också varit mycket högt. Om detta samtalar han med Erik Thyselius. Din nya bok heter Rädd för sanningen. Varför har du valt den titeln? Den är dubbeltydig, tycker jag. Alltså, är jag rädd för sanningen själv? Eller, många gånger, folk blir väldigt rädda för mig. För jag har ju liksom en ambition. Och det är ju att sätta sig på väldigt höga hästar. Att hitta sanningen om en verksamhet, ett företag eller institution eller en människa. Så jag brukar ju kalla mig själv handelsresande i dålig stämning. Liksom, och så där. Men sen tycker jag ju att det är ändå ett ambitiöst, pretentiöst mål. Men det är ändå viktigt att man tar valstugereportaget, hur det kom till. Och det sägs ju nästan avgjorde valet för 20 år sedan. Då sitter jag och tittar på valprogrammen. Och det är väldigt bra utfrågningar. Men man kommer liksom aldrig riktigt innanför där. Man kan sitta, ställa bra frågor och politikerna sitter och säger ungefär det de alltid har sagt och sånt där. Och frågan om migration, invandring och sånt där låg enligt forskningen bara på 14:e plats då. Och då tänkte jag, alltså de kan ju aldrig varit ute i en byggbarack eller ute på krogen eller ute och pratat vad folk pratar om. Det gjorde man då, det gör man nu med. Fortfarande är den frågan väldigt laddad och sådär. Och så har jag varit med om väldigt mycket när jag började väldigt tidigt på, jag gick ut på journalisthögskolan 1975 och så började jag med Sveriges Radio som hette Öppen kanal då, Tidsspegeln, det heter Studio 1 nu då. Det här med double talking, det vill säga att jag jobbade också på lokalradio och skulle intervjua en moderat, för vi hörde att han och centerpartisten, det var en borgerlig majoritet i den här kommunen då, de kunde inte samarbeta. Och så går jag till honom och sätter på bandspelaren och frågar, hur är samarbetet mellan dig och centerpartisten Ginnegård? Och då säger han att jag kommer ifrån näringslivet och han kommer från lantbruk. Det är väldigt bra att man kommer från olika delar och det ger ett väldigt gott resultat, säger han då. Men ni har inga problem med samarbete, absolut inte, säger han då. Och så stänger jag av bandspelaren och då säger han, han tittar sig över axeln så här, det fattade du väl att den jävla bonläppen går inte vistas i samma rum, som säger han då. Jaha, men du sa ju något helt annat. Ja, så viftar han ut mig då. Det är bara sånt exempel och det var det vi applicerade på och vi kom på idén om att gå till valstugorna och så att det inte var liksom vilka som helst och sånt där. Och vi gick till, tror jag var närmare 60 valstugor och det drabbade ju framförallt Moderaterna. Och det är ju naturligtvis en dold kamera i sig är ju också en väldigt jag har varit i USA och träffat amerikanska journalister och varit väldigt mycket emot användandet av dold kamera, för de gör det i tid och otid. Och då formulerar jag, det här var slut på 90-talet, då formulerar jag för mig vissa krav om man ska kunna använda det. Det är att traditionell journalistik funkar inte, man kommer inte åt det här då. Det måste vara någon dignitet i det man avslöjar, så att det inte handlar om att mjölet är lite dåligt i pizzerian där jag bor eller något sånt där. Och det måste handla om människor i någon typ av maktposition. Annars tycker jag inte man ska göra det. Men det är ju ingenting man skulle vilja råka ut för själv. Jag skulle inte vilja råka ut för mig själv till exempel. Nej, för du tar ju upp det i din bok att det finns det har funnits tidigt i ditt yrkesliv där du har funderat på om det var rätt att granska den här personen på det sätt man gjorde. För det finns ju en, hur ser du på maktbalansen mellan den som blir granskad och granskaren? För som journalist har man ju också ganska stor makt. Jag är inte bara ganska stor makt. Jag har ju varit med om, för min egen del, en social-ekonomisk klassresa. Men också har jag varit med i en tid där journalistik och journalisterna har fått en allt ökande makt. Det är liksom, men vi kanske har pikat, för man kan ju se i flera länder. Det som hände i Italien nu, det är ju väldigt mycket en produkt av att jag var där vid tillfället när den här Beppe Grillo, tror jag, som bildade femstjärnerörelsen.
Och då han vägrade att bli intervjuad av några journalister. Han sa liksom fuck you, sa han till journalistkåren. Och folk bara applåderar. Och det där var ett tidens tecken. Detta var 5-6 år sedan bara när jag var där. Och även det här med Trump alltså, det där tycker jag också att man måste, alltså SVT som jag älskar public service, men vi har vissa problem, till exempel när det var valet mellan Trump och Clinton. När jag går och lägger mig på kvällen så har Clinton vunnit liksom. När jag vaknar på morgonen så är det Trump som har vunnit. Och stämningen i själva tv-rutan, det var ju som en begravning va. Man fattade inte vad som hade hänt. Efteråt skickar man journalister till områden i USA där man röstade på Trump och försökte förklara varför man gjorde det. Det är ju det man skulle ha gjort innan, så att man förstod vad det är som händer. Så att, nej men det finns, det är klart att vi har en jättestor makt. Vi ska ha en stor makt, men det innebär också att vi får vara varsamma om det. För att bli utpekad som klandervärd i Uppdrag granskning, det är nog värre än att, jag tror flera skulle hellre sitta på Kumla i anonymitet i 5 år. Alltså. Och det ska man vara klar över. Och vi ska backa band lite. Du kommer in på journalistskolan. Ja. Först är det en familj som pluggar vidare. Blir antagen. Mm. Hur kändes det när du blev antagen? Ja, det var ju fantastiskt. Mamma och jag grät så både hon och jag liksom när det bruna kuvertet. Jag trodde inte det var sant. Och jag kom in andra gången och då var det olika prover. Man gick inte efter höga betyg man hade då i alla fall. Det är ungefär samma gäng som kommer in ändå kanske, men så det var liksom att det var olika tester man gjorde och i slutet fick man träffa en äldre journalist och en psykolog. Och den äldre journalisten var TT-journalist i Göteborg. Hans son kom fram till mig för inte så många år sedan och sa att han tog in mig bara för att han tyckte det var så fantastiskt att en kille från Biskopsgården läste både Dagens Nyheter och Göteborgs Handels- och Sjöfartstidning och GP och sånt där. Så att han tyckte väl att vi är chansar på honom och det är jag ju glad för. Vad är den starkaste drivkraft som journalist? Vad är det som har drivit dig framåt? Jag vill ju vara där andra inte är. Jag tycker ju att journalistkåren går väldigt mycket i flock. Ställer ungefär samma frågor. Tycker och tänker väldigt mycket likartat. Alltså då när jag gick journalisthögskolan, det var ju kommunisthögskolan kan man säga. Det var ju i stort sett, ja, det var helt dominerat av det. Och det gör ju också att man... Jag tror det är farligt att det är för likartade värderingar och man tycker likadant. För då tar man, vissa grejer tar man inte upp då. Till exempel när jag gjorde om det romska lägret i Malmö så hade det har ju funnits många, många journalister som har varit i det romska lägret tidigare. Men de har bara intervjuat stödkommittén och så här, medan jag... När jag kliver in, det hade ju ockuperad mark och de krävde av mig då att jag skulle ha ägarens godkännande för att jag skulle komma in i det här lägret och sånt här. Och sen är det då väldigt mycket kriminalitet, det är prostitution, det ser för jäkligt ut. Och jag ställer de frågorna också och får kritik för hur kan du ställa de frågorna? Jag menar alltså, vem som helst som kommer in i det här lägret måste... frågar ju sig varför. Här har ju kommunen satt ut 5 toaletter. De används inte och det såg för jäkligt ut. Och de börjar ju städa då också. Sen efter en vecka, 14 dagar, så stänger de det här lägret. Och då kastar man skulden på mig. Jag tycker att inte ställa de frågorna, det är snarare att se ner på människor. Det finns att man inte är tillräcklig för att kunna svara på den frågan som är relevant. Eller till exempel... Jag frågade Morgan Johansson tror jag då 2015 när det kom väldigt mycket afghanska pojkar om kan vi ta emot lika många afghanska pojkar som nästan hela övriga Europa? Och då sa han väl någonting att det är vi människor så gör vi det och sånt där. Och vi fick också mycket informationer om att flera sa att de var yngre än vad de var. Och att vi hade ett system här att
var man under 18 eller under 15 eller vad det var, då fick man en socialassistent. Man fick stanna, man fick hjälp, man fick bostad och alltihopa. Och hade jag flytt genom halva jordklotet så hade jag väl också fejkat åldern kanske och sånt där. Men det där fick inte ställas frågor om, och man förnekade. Hon som är högsta hönsen för Rädda Barnen sa att det är som råttan i pizzan, det var påhitt. Men det var inte påhitt, och vi gick till botten med de här grejerna. Vi åkte till Kabul och tittade och kollade. Och man kunde, även om det var i Migrationsverket uppgifter som inte vi fick fram, så i Migrationsdomstolen så kunde man se. Och en av dem vi gjorde programmen visade sig ha haft 11 olika identiteter i Europa. Och varför ska man inte ta upp det? Ska det bara jäsa fram i underjorden och folk ska snacka om det och journalistkåren inte ta i det? Och det, jag ska bara säga en sak till. Jag var också uppe väldigt mycket då i samband med demonstrationerna som de här afghanska pojkarna, och Fateme var ju talepersonen då. Och jag hade hört henne hålla föredrag många gånger ute. De var utanför LO-huset där vid Norra Bantorget. Och hon sa väldigt många gånger så här: de sänds till döden, säker död. Och när jag intervjuar henne så frågar jag henne efter ett tag då så här: du säger att de sänds till döden. Ja, det är säker död, säger hon igen då. Kan du bara berätta för mig vad du bygger det på? Ja, vad menar du då, säger hon. Jo, men du säger ju detta, du måste väl ha någonting du bygger på detta på. Ja, men jag menar ju inte fysiskt död, säger hon. Och då tänker jag så här: hon har säkert intervjuats av 100 journalister innan. Det är väl den mest självklara frågan. Behöver man ju inte ens gå på journalisthögskolan för att ställa den frågan. Hon menade psykiskt död, säger hon då, och inte fysiskt död. Det här du beskriver, att du blir kritiserad för att du ställer vissa frågor, för det ska man inte göra som journalist. Upplever du att det är liksom något som kommit på senare tid, eller var det redan då på 70-80-talet att vissa... Ja, det var väldigt mycket då i början, men det har funnits kvar, va? I alla fall i public service, och inte bara där. Det är ju liksom... när jag bestämde mig för att göra Vänsterpartiets mörka historia, vilket jag hade gjort tidigare, och även på 80-talet, och jag hade skrivit om det på tidigt 90-tal, men 2004... Ja, men då var det ju en på redaktionen i Uppdrag granskning som sa: varför granskar du våra parti, Anne? Våra, har vi ett parti? Jag röstar ju inte, jag röstar blankt, har gjort det hela mitt liv. Och det, vi fick ju fram saker om Åhlie som var ju helt häpnadsväckande. Han försvarade dödsskjutningar och strejkande arbetare i Polen till exempel. Och vi hittade ju citat som var verkligen skrämmande i synen på människosyn och samhällssyn och sånt där. Men och alltså man ska kunna granska alla. Det är det som är det viktigaste. Folk säger, när vi säger att vi är oberoende och sånt där, så måste vi ställa oss frågan: vad menas med det egentligen? Vad innebär det? Det finns nog ingen yrkeskår som är så, det är så påfallande viktigt vilken politisk åsikt man har. Den påverkar det man gör. Och därför, jag vet inte vad jag skulle rösta på om jag ska vara ärlig idag. En röd tråd i din bok, det är ju din egen klassresa. Du växer upp i Biskopsgården, en kärleksfull familj, ganska enkla förhållanden. Och så gör du resan, du vinner guldspadar, du blir en av Sveriges mest kända journalister. Sommarhus på Åstol. Hur har den erfarenheten format dig? Jag tror i alla fall att det har påverkat mitt sätt att göra. Jag har klivit in i väldigt mycket tuffa miljöer. Jag är aldrig rädd i de sammanhangen. Jag har haft kriminella framför mig. Tidigt 90-tal hade jag Hells Angels Thomas Möller framför mig med rånarluva och vapen. Där har jag reflekterat. Och det har ökat. Hoten har varit, jag lever ju som i en bunker i en lägenhet på hemlig ställe här i Göteborg och sånt här. Och jag tänker väl också hur jag har kunnat utsätta mina familjer och mina barn för detta och sånt där. Men det är väl den här drivkraften. Men du frågar om det har påverkat mig i min bakgrund. Och det har det väl gjort på det sättet att det var ju naturligtvis, journalisthögskolan bestod väldigt, väldigt mycket av välutbildad övre medelklassbarn. Medan jag kom från ett annat håll. Det är ju flera andra som också har gjort, men det är inte så många. Och det tror jag, det har påverkat
jag kan nog inte riktigt reda ut på vad sätt det har påverkat mig, men jag har ju gjort väldigt mycket i tuffa miljöer, och sen tror jag mig veta hur det är ute i förorterna och koderna och sånt där, men jag har tagit fel flera gånger också, för jag har ju lämnat det sen länge, så att säga, och sådär, så att men det är väl bra att man åtminstone har någon erfarenhet hur folk som inte har så jävla bra ställt, hur de tänker och vad det betyder och sånt där. Och att det inte bara blir något teoretiskt. Jag har ju sett nu i nästan 35 år hur klyftorna har ökat. Och bland de första dokumentärfilmer jag gör handlar ju om en spårvagnsresa här i Göteborg mellan Biskopsgården och Örgryte. Och jag satt ju tre riksdagsledamöter i baksätet där på spårvagnen, och Moderaterna och kommunisten, de var rätt överens om att här har hänt någonting. Det är någonting som känns att det inte är bra. De kunde se att det var stor brons på husväggarna och det var börjat fallera och bli lite sämre miljö och sånt där. Medan den socialdemokratiska kvinnan, hon tog in, vända björk hon såg liksom som var grön, tog hon som intäkt att här är ju jättefint. Åh, nej, men det här är... De kunde inte inse. De hade ju liksom varit med Sweden Middle Way, skapat förbättringar. Jag är en del av den utvecklingen, så att säga, att arbetarklassen kände att man fick det bättre, barnen fick bättre än föräldrarna, kunde gå i skola och allt det här. Det är ju helt stoppat sedan kanske över 30 år sedan. Så man har gått alltså i 30 år i första majtåg och sagt ökad jämlikhet, men klassklyftorna har ökat. Du träffar Carl Bildt i Rosengård, tror jag. Och så ställer du en direkt fråga till honom om du skulle tänka dig bo här. Ja. Och efter lite tvekan så säger Carl Bildt nej. Han var ju som en främmande fågel där, kan man väl säga. Men jag stod också och funderade på vilken modell har Carl Bildt egentligen för att få människor där att få jobb och allt det här. Och det, ja, det är kanske att för 30 kronor i timman klippa gräsmattorna för de rika i Limhamnen och sånt där. Vad är Göran Perssons modell? Ja, det är inne i någon mörk lokal och måla lite grejer och till ingen nytta. Arbetsplatsintroduktion som inte leder någon vart. Vilket är mest brutalt, vilket är mest progressivt egentligen. Men då ställde jag frågan konkret till Carl Bildt. Då, skulle du kunna tänka dig att bo på Rammes väg i Rosengård så här? Och då säger han att nej, det är en sån social depression. Nej, jag skulle inte vilja bo där. Jag frågade också Göran Persson det, och då svarar han absolut, jag skulle kunna tänka mig att bo där. Det är så fina människor och det är så bra miljö, säger han då. Och så satte han sig själv i en herrgård. Och det funkar ju inte liksom, va? För att med den utveckling som var, så går det inte att man säger att man kan tänka sig det och så sätta sig i en herrgård. Det blir liksom en symbol att misslyckas med folkhemsbygget och sätta sig där. Så att han och Göran Persson är ju de som har haft med honom att göra, vet ju. Jag menar, när jag gjorde intervjuer med honom, jag fick göra två intervjuer, för det var vissa grejer jag hade fått information om som jag ville återkomma till då, va. Men första gången jag träffade honom på Sveavägen 98 eller vad det är, och så i hissen då. Ja, det är journalistikens guru, säger han och sånt där, och ska göra mig glad och så här. Men när vi börjar och ska intervjua, och det var två kameror så här, va. Precis innan vi börjar så säger han så här: vad hemskt vad du ser sliten ut. Har du inte haft någon semester? Säger han så här. Och då blir jag så här och säger: Arne som var ute, ser jag sliten ut, Arne? Jag har haft två månader semester. Så här. Och då, alltså, och en del av det jag berättade om Göran Persson fick jag ju från nära medarbetare som han hade när han var i Katrineholm, va? Han var arbetarkommunens ordförande. Det var känt till exempel att han satt och skrev insändare och kallade sig sönderarbetare, metallarbetare eller sjukvårdbiträde. Alltså, han fejkade och han gjorde en del väldigt förnedrande saker mot andra människor som stod lägre i kurs. Liksom. Och det är en personlighet. Och det tyckte jag hade med en skyldighet att berätta. Medan Bildt, han är ju med där. Han kan ju sitta och läsa Herald Tribune samtidigt som han konverserar med ett par stycken. Så här, va? Men det, ja.
en av bokens som jag skrattade högt när jag läste, det var när du och Lasse Brandeby hade ett radioprogram här i Göteborg. Och ni hade en, ni satt i en studio och så hade ni flygande reportrar, alltså reportrar som gick runt i olika villområden och knackade på hemma hos makthavarna. Och så öppnar Per G. Gyllenhammar dörren och blir, låter sig bli intervjuad. Det var dagen före julafton. Ja. Och han var väl ganska trevlig, men det var inte alla som uppskattade det där. Men när jag läser det så tänker jag, det är ju otänkbart att ett public service-program skulle göra något liknande idag. Liksom, att det är en helt annan tid. Jo, men det var ju mellan 22 och 24 på torsdagskvällar som vi höll på i ett par år där. Sen las vi ner. Vi ville ju att, vi var väldigt olika, jag och Lasse. Men vi ville ju liksom få folk att skratta, gråta, bli förbannade, det skulle hända grejer. Va? Jag såg Thomas Bodström här, för jag kommer att tänka ibland på hans pappa Lennart Bodström. Och till exempel, där finns inspelat, jag tror det är närmare 10 minuter. De 10 minuterna, och vi hade fått ett tips 2 timmar innan Lennart Bodström kom till studion, att han hade dubbla löner. Alltså han hade TCO-lönen kvar och så hade han statsrådslönen. Och så hade han 3 adjutanter med sig. Och så kommer han. Och vi hade som tema min sämsta affär, och folk kunde ju ringa direkt, jag ringa slussar eller sånt där heller, va. Och så det första jag frågade var, det var ju, detta är ju 83 eller 82, så jag frågade Brezhnev eller Reagan, vem gillar du bäst? Och han mumlade lite, han ville inte ta ställning och säga, men ska vi ringa upp Reagan, säger jag. Vi låg ju tidsmässigt bra, så vi ringer ju och kommer fram till en av hans närmaste pressekreterare och sånt där. Och då lägger han sig på telefonen och så här. Och man såg de här pressekreteraren och statssekreteraren, de började nästan då strypa ljudtekniken där ute och så där, va. Man säger, nej, men du vill inte prata. Nej, då säger vi, nej, vi får ta det någon annan gång och sånt där. Och sen då så frågar jag lite grann, och så kommer vi in på det här med de dubbla lönerna. Och då frågar jag, vi har fått uppgifter om att du har dubbla löner, stämmer det? Men alltså, stämmer det, det är inte, eller stämmer det att du har dubbla löner? Ja, det gör jag, säger han så här. Men hur kan du som sitter i en arbetarregering ta emot dubbla löner? Ja, men det är inte därför jag kommer hit idag, säger han då så här, va? Och så lämnar han studion, och då blir det så här liksom, då får jag säga adjö till utrikesministern, tack ska du ha, du vill inte vara med längre. Och så ringer, sätter vi på telefonluren och ringer någon så här och säger, ja, det är Carl Johansson här i Kortenroll, jag köpte en begagnad bil, vet du, det är ju min sämsta affär, det är ju det ni snackar om nu, eller så här, du vet, alltså du kan ju tänka dig vilken radio, va? Eller, ja, eller. Mot slutet av boken så beskriver du din sista tid på Sveriges Television. Mm. Och du får ju höra att du får höra via omvägar att du inte är tillräckligt erfaren som programledare för att leda ett program. Ja, det är, hur kändes det? Jag har varit med om väldigt många underligheter, kan jag säga. Som jag har inte nämnt alla där i boken, men det var ju inte så länge sedan den personen, han som var chef för all samhällsproduktion inom SVT, säger till min producent när vi var nominerade till Kristallen, som är en tv-pris som jag också vinner, att säger Janne något kritiskt om SVT, försök att putta ner honom från scenen. Och jag frågade Lena efter, han skickade en adjutant och sa det, säger hon så här. Och jag ringer upp honom och då säger han, absolut inte, vad tror du, säger han. Det är klart att inte det har skett. Och jag går till Lena igen, han säger att det absolut inte har skett. Ja, men det skedde ju. Och då ringer jag igen och då säger han, ja, jag fick väl här, hjärnblödning då, eller så här. Och sen säger han så här, vilket är det värsta tycker jag, att berätta inte detta för någon, vilket de inte har gjort genom de här åren. Nej, jag ska inte göra det. Men mina jobbarkompisar vet ju om det, säger jag. Men jag ska inte berätta det utåt eller någonting sånt där, va. Nej, det är bra, för du vet att det är jag som är garanten för att Uppdrag granskning finns. Alltså, det är ju sinnessjuka grejer, va? Det som hände med det allra sista jag gör för SVT, det är att jag hoppar in och gör Sverige möts, heter det. De har ju lagt ner Debatt, som jag också var programledare för, som gick varje vecka. Jag körde det 2 gånger i veckan, tisdagar och torsdagar. Nu är det väl en gång i månad, vilket är huvudlöst tycker jag.
Stockholm, SVT, är inte så begeistrade i sättet att göra debatt som vi har gjort i Göteborg. Där är det mera vildvuxet och det, folk kanske skriker och sånt där. Men det är viktigt att det ska finnas agenda, men också en kanske mer folklig debatt. Va? Och då, det andra programmet jag skulle göra där, direkt sent då, det var första gången Paludan hade eldat Koranen i Rosengård. Och vi hade ett jättebra ställ. Vi hade Lars Vilk skulle vara med. Och vi hade olika som tyckte, vi hade de som försvarade yttrandefriheten och de som tyckte att den här yttrandefriheten ska man inte ha. Den är för det är att gå för långt och sånt där. Plötsligt bara, eller så blev jag inkallad till säkerhetschefen. Ja. Och den som är chef för samhällsproduktionen är på SVT i Göteborg och några till. Och då frågar han mig, ska du visa några bilder? Ja, kanske väldigt kort, kanske allt ifrån Jyllandsposten till... för då var det en ny nidbild på Erdogan som var aktuell. Och det var ju också en lärare som blev skjuten i Paris och sånt där. Väldigt kort och sånt där. Och då säger han till mig, och jag har haft mycket med honom att göra om... med skydd och hot och sådana grejer. Janne, nu är det så att gör du det så kommer du få leva som Lars Vilks resten av ditt liv. Det är ingen tvekan om det. Okej, okay, säger jag. Jag tänkte nu ska jag liksom gå i pension. Och jag var ju med Lars Vilks i New York och gjorde en hel uppdraggranskning om Lars Vilks. Så jag kommer tillbaka nästa dag och säger att jag tycker vi gör så här, vi visar inte bilder. Men vi är transparenta, vi är helt öppna med varför vi inte visar bilderna, att det är för känsligt att göra det. För det är också, då kan vi diskutera det och då kan vi också diskutera vad det påverkar. Och då får jag då utav chefen där också att vi har en redaktion i Angered, Janne. Det ska du också tänka på sånt här, va? Ja, det är klart, jag förstår det, men vi kan väl inte... säga att vi kan inte göra den här typen av program bara för att vi har en redaktion i Angered. Det är ju en verklig inskränkning då, så här. Och sen plötsligt två dagar eller något sånt där innan vi ska sända direkt så stoppas programmet. Och jag skulle göra om pandemin istället. Och i boken så Mats Lerneby som har skrivit boken ihop med mig ringer upp chefen där och då säger hon, nej men det var inte alls så, utan det är, Janne håller inte måttet och såna här grejer. Och vadå inte håller måttet? Alltså, då ska hon väl inte sätta mig. Eller håller jag måttet för vissa debatter men inte för andra debatter och sånt här. Det blir ju helt crazy tycker jag. Och tycker man att jag inte håller måttet då ska man ju inte sätta mig i den positionen. Och någon halvtimme innan jag var med uppe i Umeå, Godkväll heter den, så ringer hon och säger att nej men jag menar inte det att du inte håller måttet, men det, vi har inspelat det i telefonsamtal och du säger ju det. Alltså det blir, för mig blir det, ja det är en tråkig sorti. Men jag är inte bitter, för jag är ingen bitter människa. Alltså. Det låter underbart, Janne. Vi ska alldeles strax avrunda. Du har ju levt ett väldigt rikt liv. Vi har bara hunnit ta upp en bråkdel i det allt spännande som du skriver om det i din bok. Ja. Men... en sista fråga. Kan publiken verkligen vara säker på att det inte blir några fler avslöjanden från Janne Josefsson? Nej, jag har gått över nu till mera sådana här alla mot alla och Let's Dance och grejer. Och det är roligare. Så att, de kan vara tämligen säkra. Tror jag. Nej, det kan de inte. Okej. Stort tack, Janne.